Ja, lysande. Lennart Henriksson, Sundsvall. Angenämt. Nu håller de på att leta bilden av mig, va? Så jag ska inleda med lite annat först. Ja. Vi jobbar ju med skolfederation sedan nästan 2 år tillbaka. Då. Vi håller på att titta på vad man ska göra. Va? Men historiken är ju så här. 2010, trådlöst för alla. Byggde jättebra lösningar. Vi såg att det här kommer att sprida sig jättefort. Jag har ju förmånen att få jobba med att liksom titta så här. Va? Vifta med fingret, vad det är som är på väg. Va? Ja, okej, de första sådana här kom då, va? De första plattorna bara kom. Så sa vi så här, okej, va? Det här kommer ju att smälla till. Jag och förvaltningschefen var ute och intervjuade elevrådena på skolor. Vi gjorde 2011, vi gjorde 2012. 11 sa med 50% ungefär håll egen, 70 på gymnasiet. 2012 skrattade de åt oss på gymnasiet. Vadå? Idag vet vi att ungefär 97% ligger på det här. Va? Så det är klart att det här är ett hjälpmedel man måste kunna använda. Lika väl som en platta, vad som helst, va? Eleven ska kunna ta med sig sina egna grejer. Personalen ska kunna ta med sig sina egna grejer. Därför att det här har ju nu blivit en personlig egendom. Hur många av er vill tappa mobilen? Hur många av er skulle kännas lite skakig om ni upptäckte? Nej, men vad nu? Vad är det här? Va? Tågbiljetten ligger här, flygbiljetten, alltså you name it. Va? Och det innebär att då måste vi bygga sådana miljöer i skolsammanhang. Så att alla kan använda de här. Och det ställer väldigt stora krav. Vi tyckte vi byggde jättebra trådlöst. Vi hade ett stort projekt i 2 år där vi försåg alla verksamhetslokaler med jättebra trådlöst. Vi samarbetade, vi byggde upp så att man kunde komma åt som medborgare med vanlig e-lägg, bibliotekskort, personalinloggning, elevinloggning, gästnät. Va? Idag så är den här lösningen obsolet för oss 5 år senare, för den räcker inte till. Det är 1 år sedan så räckte det inte till på gymnasieskolorna, så vi fick stänga ner gästnätet på dem. Va? Därför då satt eleverna med en sån, en liten egen och så sen den vi försåg dem, 3 stycken. Och så då är det några tusen. Va? Så det inleder att det tjockar vilket nät som helst. Då. Så vad vi gjort sedan dess då, det är att vi har tittat på det här, vi har tittat på våra brandväggar, vi ser på hur skulle man kunna hitta lösningar. Och parallellt med det så var jag ju ner och träffade Staffan i Linköping och lyssnade på Edrom-försöket. Va? Då lade vi ner vårt Bring Your Own Device i den form vi höll på att genomföra. Och sa att nej, det här är ju klockrent. Det här ska vi köra istället. Va? Så vad vi gör just nu är att vi har tillsammans med Gunnar här borta som kommer och pratar då, byggt upp då en Edrom-införande och håller på samtidigt på att bygga om trådlösa nät där man tittar på traffic shaping, där man tittar på hur mycket kan användarna få, hur mycket kan vi klara för att det här ska kunna funka. Det här är en bild av mig. Precis. Jag är nämligen ute i skogen, jag jagar älg. Jag kom hit nu, jag är rätt rödögd, jag ska iväg ikväll, imorgon bitti 4:30 är jag uppe igen. Och det är jätteroligt. Därför blev det ingen annan bild. Nej, det är mixfel, alltihopa. Sandviken. Men hörni, vi tror också så här, va? Eller jag tror, att det är mitt fel. Ja, det är lite ditt fel. Det började med en get. 1:1 är på väg ut, det tror jag. Jag tror att det här är en väldigt tillfällig del där vi kommer att få se alla. Va? För man kommer att kräva att använda sina egna prylar. Och då måste vi skapa den miljön. Samtidigt så måste vi göra en plattformsoberoende. Den måste vara responsiv där vi jobbar med. Men den ska vara spårbar. Alltihopa det här så uppfyller Edrom. Och nu ska Gunnar prata lite om hur vi jobbar. Det är bra. Som sagt, Edrom. Innan vi pratar om Edrom tänkte jag ge lite bakgrund här. Mobility Guard och lite grann det som Lennart var inne på också. De använder Mobility Guard i andra sammanhang sedan några år tillbaka. Och vi är ett svenskt företag. Vi försöker lösa då helheten för kommunerna, för huvudmännen som jag pratat om här idag. Just då som man löser helheten med inloggning framför allt. Så att idag då så är vi skalet för kommunen där man skyddar alla system. Oavsett om man är lärare, jobbar hemifrån elev eller föräldrar. Man har någon typ av bring your own device. Fungerar alldeles utmärkt. Och som sagt, vi skyddar då alla systemen med någon enkel inloggning på något vis. Sen, idag ska vi prata Edrom. Vi kan alltså, det som vi har gjort nu, det är alltså att vi skapar en inloggning så du även kan nå Edrom via Mobility Guard. Vi skapar inloggningsuppgifter. Och det är en federation, vi kan nå andra federationer. Skolfederation eller snarare de tjänsteleverantörer som är anslutna till skolfederation kan vi nå med en enkel federering.
Office 365 har vi pratat om, har varit lite problematiskt, kan vi nå. Även då så småningom svensk legitimation, den federationen när den kommer igång nästa år. Eller Zambi som också var på tapeten. Vi kan nå alltihopa. Bara några exempel här. Partille använder oss till en del. Bland annat då för föräldrar. Så man kan då logga in i Unicum. Unicum har figurerat mycket här idag, men de finns i många kommuner. Man pekar alltså på logga in. Loggar in då som vårdnadshavare. Och då med e-legitimation och kan då komma in då i Unicum. Och det är alltså via Mobility Guards e-ID-inloggning. Sundsvall ska vi prata lite mer om. Som medborgare eller förälder, om man säger så, kan man då logga in med någon typ av e-legitimation. Hoppsan. Det blev lite mycket här. Till exempel mobilt bank-ID. Du når skolsystemen. Jag kommer inte vidare, inga barn i Sundsvall. Och som Thomas var inne på, det med e-legitimation har för- och nackdelar. Det styr väldigt hårt vem som kommer åt saker och ting. Men det är ett väldigt enkelt sätt att nå till exempel då skolsystemen om man har rätt att nå det. Det här känner ni säkert igen ni i skolvärlden. Det finns ju krav då på att det ska vara stark autentisering till många uppgifter från Datainspektionen. Och för skolan är det ju oftast väldigt enkelt om man kan använda e-legitimation. För då behöver man inte skicka ut någon namnlösenord till alla föräldrar. Vilket besparar mycket jobb. Jag pratar nu om e-legitimation. Det är ju mobilt bank-ID till exempel. Eller bank-ID. Det finns andra metoder också. Om man nu ska ha tvåfaktor som vi pratade om här. Skicka ut engångslösenord via e-mail eller sms till exempel, eller använda YubiKey eller något annat. Västervik använder oss då att logga in då för anställda. Här nere har jag lagt längst ner på sidan, till exempel till First Class. Man loggar in då med sms eller e-post, e-postkod, och kommer in till de system som man då främst använder, de bara lagt dit en del än så länge. De kommer att bygga ett intranät där de får med alla uppgifter. Sundsvall igen, likadant där. Man kan gå in då som medarbetare. Man loggar in då på något vis, en faktor eller två faktor. Kommer in då på en intranätsida. Här är det jag som har loggat in bara som demoinloggning. Det syns att jag är inloggad. Och här finns då de system som jag har rätt att nå. Bland annat då aktivera EduRoam. Som elev, här har vi då välja elev. Och här kommer man då in då tack vare skolfederation kan nå många av sina system. De har enkel inloggning för eleverna. Med vår webbdosa. Och har då där lagt skolan på webben. Hit kommer man till den här portalen i Sundsvall. Kommer jag om jag är elev i gymnasiet. Vi har i Mobility Guard lagt vad vi kallar för autostart. Så är man då med i, eller går i grundskolan. Då kommer man till en annan portal. Så att det är olika. Eftersom jag har lagt separatan i olika system. Och därifrån då kan man komma in till exempel i Dexter. Här är en gammal bild, sa Lennart. Men man kan komma in här i Dexter och sen gå vidare till då en plattform, lärplattform. Och där komma åt de här Glerups till exempel och lite andras e-läromedel direkt därifrån. Så att vi kan alltså lösa federation till många system. Det är väldigt enkelt då, som sagt, skolfederationen är på tapeten idag. EduRoam ska vi prata mer om, men även då 365, Google och så vidare kan vi nå då. Unicum kan vi nå ända via skolfederation då för
lära elever eller då via federation för föräldrar då. Och det är ju inte via skolfederation. Eduroam, vi har pratat lite grann om det. Det är ju alltså ett nät, så att säga, trådlöst nät eller möjlighet till inloggning i trådlöst nät som högskolor och universitet använder runt hela världen. Så är man nu, går man till exempel på KTH här i Stockholm och får inloggningsuppgifter där, kommer man då på besök till Chalmers eller till Harvard eller vad som helst, så fort man öppnar datorn så blir man automatiskt inloggad i det trådlösa nätet. Varför är det intressant här och nu att prata om det? För att Skolfederationen har tecknat avtal med Sunet i det här fallet för att då kunna använda Eduroam-nätet om du är med i Skolfederation. Så det är ett väldigt smidigt nät. Vad som är i reglerna för Eduroam bland annat är att du får inte använda samma namn och lösenord som är AD:t, utan måste vara skilt från AD:s uppgifter. Jag vet inte hur krångligt det här är, att det är nog krångligare än vad det ser ut, höll jag på att säga, tvärtom. Om du nu går i en skola och du bara loggar in mot din lokala användardatabas, är det som så att du är någon annanstans, då måste de kolla den skolan du är på. Om du nu råkar vara på Chalmers, då så skickar då nätverket en fråga till Skolfederation. Känner ni igen den här? Ja, vi får kolla, gå tillbaka till skolan där som man hör till. För att då sedan då gå tillbaka och tala om att jo, han får logga in här, han hör till den och den skolan, så han är välkommen att logga in här. Och det här är alltså ett nät för hela världen, oavsett var du är någonstans, så kan du alltså logga in på det här Eduroam. Ja, hur kommer vi in i bilden då? Jo, just det att skapa användarnamn och lösenord till Eduroam. Det är alltså kanske inte helt självklart, men vi har alltså gjort den lösningen då. Så att du kan logga in i Mobility Guard, om du har Mobility Guard som de har i Sundsvall, och där begära att få använda uppgifter för att kunna logga in i Eduroam. Och det är där vi kommer in i bilden. Vill du fortsätta, Lennart? Mm. Ta en bild till om du hittar den där. Länk till ska titta om vi hittar någon mer bild. Det där till exempel. Ja. Blir det bra? Den är inte alls tokig. Ta en bild till om du har en länk också, så blir jag ännu gladare. Ja, vi ska se om vi hittar den också. Nej, men det är så här att vi är alltså nu i läget att vi har gjort testerna. Vi har kört igång alla de här faserna. Det funkar klockrent i testmiljön. Vi håller på och lägger upp det i produktion, sker nu faktiskt. Det är därför vi har ingen Eduroam här, så jag kan inte göra dem här. Men sen så rullar vi ut. Vi startar piloten i oktober. Va? Piloten räknar med att kommer att gå bra. Jag har ett våldsamt sug på skolan efter den här lösningen. Vi kommer att rulla den under det här läsåret överallt i planen. Va? Mm. Och då har vi byggt en liten sida. Då. Den här är förresten en öppen sida. Det är allt det gör vi öppen källkod när det går. Inte det Gunnar gör, för det, men det Sundsvalls kommun gör. Så den här lägger vi bara ut på våran, vi har ju sån här blogg där det finns att plocka hemma. Så kan ni utveckla och förändra och göra som ni vill. Klicka vidare lite, eller gå ner på den där bilden. Så. Ska vi? Du kan gå på välj enhet till exempel. Ja. Så här va. Nu händer inte mycket. Jag ser det. Du kanske har en bild här. Ja, borde hända något. Ja, vilket fall som helst. Det här välj enhet, va? Det funkar så att du får alltså upp alla olika typer av enheter du kan tänkas ha. Va? Och sen då så talar man om hur går det till för att du ska kunna ansluta dig till Eduroam. Va? Om du har en iPhone eller om du har en PC eller om du har en Mac eller om du har en Android. Eller vad du nu har för någonting, en Linux-maskin. Va? Spelar ingen roll, vi lägger här grejerna så ger vi instruktioner där. Och det är tanken, för det här ska inte vi hålla på att dribbla massa med. Varsågod elever, varsågod personal, gör så här. Och det kommer de att greppa. Va? Jag tror alltså på det här med ringarna på vattnet. Det är många som gör samtidigt. Det är liksom 90% kommer att ta det här utan massa handpåläggning. Sen får Anders Ulberg som pratar och lite andra gå och hjälpa elever med speciella olika typer av svårigheter. Va? Men de är en minoritet. De flesta bara funkar det här. För största problemet kanske är för mig att få pedagogen att förstå att du ska släppa på de här grejerna. Det är liksom inte frågan om att ha en liten docka att stoppa ner med. Va? Det här är ett verktyg. Sen får man med pedagogiskt jobba med att få dem att hantera verktyg för utbildning. Men det är en annan sak. Ja, det var egentligen det jag ville säga. Ta gärna frågor.
Ja, medan ni funderar på frågor. Just det, där var en fråga redan. Ändå så. Ja. Kommer det igång? Hörs det? Ja. Jag tänkte på det här med rening av engångslösenord. Är det ni Sundsvall som har valt att göra det specifikt? Eller varför använder man det? Jag förstod inte det riktigt. Varför man inte använder befintliga. Det är väl hela vitsen med det hela. I Eduroam-specen finns sagt att man inte ska använda namn och lösenord från AD. Det ska vara skilt från det av säkerhetsskäl. När du går ut på en publik wifi, oavsett om det är Eduroam eller vad det är för någonting, så är det så oerhört lätt att sätta upp en falsk basstation och fånga alla lösenord. Så därför vill man då inte att samma lösenord ska återanvändas. Men visst, meningen var att man skulle ha ett lösenord. I det här fallet går det inte, och därför mappar de ihop det på något magiskt sätt. Så användaren slipper. Det är det enda sättet. Bara fråga till er. Ni pratade om flera federationer. Det var kanske då snarast Mobility Guard. Jag vet en gång i tiden, när tidens begynnelse, så sa man just problemet. Men hur många federationer ska vi ha? Hur många federationer kan vi ansluta till? Oj, oj, vad ska vi göra? Är det ett problem eller? För oss är det inget problem, utan det är ju, vad ska jag säga, federation kan ju olika saker. Dels är det då en teknik, om man säger så. Och sen har du olika federationer, skolfederation, Sambi och så vidare. Va? Men det är ju bara, i vår IDP är inga problem att ansluta till flera. Hantera Nej. Flera på något sätt, magiskt sätt, jag vet inte hur, men det Nej. Funkar. Ja, vi har ju flera, vi har ju representanter. Ja. Jag såg i Slörning här, vi har ju en samhäll två där till exempel, va? Som finns, som har funnits ett antal år. Så det är inget, nej. Däremot tror jag att vi pratade om tidigare att det kommer att bli federationsidentifiering, alltså över gränserna, men det är nästa steg. Ja. En sista fråga då. Föregående talare, Tommy, pratade om de fyra processerna. Nu har ni tittat på administration hos er. Och av de sakerna han pratade om, är det någon som ni ser släpa lite? Det var alltså ett, det han kallar för provisionering, attributhanteringen. Stort. Det var inloggningen och hitta rätt autentiseringsnivåer. Kontoadministrationen och single logout. Hur känner ni? Är man på bana med de här olika? Ja, det som släpar, va, det är i Stockholm där du säger. Va, det här är självklar åsikt. Utsökt, jag gillar det här. Att det vi har hållit på att jobba nu 3 år mot våra stora leverantörer. Det är ju så här, både IST och titeln. Så är det så här, va, att vi måste hitta ett sätt att lösa upp den rollbasering som finns idag. Så ställer kravet på att vi kör in med e-läge rätt upp och ner. Och i nästa upphandling som vi kommer att kravställa nu början på 2016, då kommer vi att kravställa det. Får vi se vad som händer. Vore det kul om man fick lite draghjälp där. Tack. Ja, absolut. Det är ju klyktattare själv. Ja, det en kommentar där att med Unicum till exempel, där kan du de kan ta emot olika upp, eller de kan ta emot hur du har loggat in. Om du har loggat in bara med namn, lösenord, eller om du har loggat in med tvåfaktor. Och därmed, och vi kan från Mobility Guard kan vi skicka över då hur man har loggat in. Har man loggat in enkelt, då når man då vissa uppgifter. Har man då loggat in med tvåfaktor, då släpper Unicum till ytterligare uppgifter. Så det går alltså att styra, det går att göra. Mm. Och det är väl det viktigaste kravet som målsmän har på oss egentligen, det här, va? För det är alltså, ni vet ju själva, sitta på jobbet och ha problem, va? Det är nedlåst. Eller du gör något annat, eller du ska läsa någon enkel trivial uppgift. Och det kan jag ju tycka att det är lite bökigt då med bank-ID i någon form. Va? Så lösa upp den här delen, och sen ska vi självklart fylla lagens krav med resten. Så det kommer. Det tror jag är en viktig fråga som dyker upp. Mm. Tack så mycket.